Tillsammans med våran kostexpert och från kostexperten Chris Harnell. Välkommen! Ja, tackar, tackar. Alltså du står här och har gått upp, vad sa du, 8 kilo på en vecka sen? Ja, du tävlade, 8 kilo på en vecka. Du tävlade förra helgen och sen dess har du dragit ett par hamburgare. Ja, inte riktigt bara hamburgare, men allt jag velat i princip. Så. Och hur är den känslan efter en sån hård, om du drar upp micken lite mot munnen bara, efter en sån hård deffning som jag vet att du har gått igenom, hur mår man när man får ta den här hamburgaren? Ja, för många så kan det ju bli, det är en härlig känsla att få äta det man vill och sådär. Men för mig så är inte maten det viktiga. Det är liksom, jag har gått så länge på diet nu inför den här tävlingen som jag har gjort, så att... Ja, jag vet inte. Man vill bara ha den här friheten att kunna göra vad man vill. Ja. Man kör 2 pass om dagen och äter liksom så strikt som man gör, så blir det ju det blir som ett jobb till slut. Jag och Jakob har ju gråtit lite mellanåt här och tyckt att 10 veckors def har ju varit lite för lång tid. Vad säger du om 10 veckors def? Är det lagom? Jag gick 19 nu, så jag vet inte. Du dubblade. Och den här kosten då som vi har gått på, vi äter ganska ofta, många mål per dag. Ganska ofta, 6 mål om dagen ungefär. Ja, 6 mål om dagen, och så har det varit typ en kycklingfilé och så några potatisar. Sen var det en liten laxbit och så några potatisar. Sen var det en liten proteinshake och sen har det varit, och så har det liksom rullat på det. Man känner att det är enformigt. Ja, ganska enformig mat, ja, och bara trycka i sig. Ja, självklart kan man ju göra det mer, så det inte blir så enformigt. Man kan variera mer än vad vi gör. Det kan man ju göra. Men jag vill inte vara så snäll mot det, så att... Ni får köra igen i en form av kost. Men innan du ska tävla, sista 2 veckorna, vad äter du då? Vatten och iskubben? Nej, jag äter ju i princip som ni har ätit. Ja, du gör det? Ja, det gör. Kolhydrater, som alla är så livrädda för nu. Det blir en del potatis. Ja. Folk just, och kolisar som Jakob var inne på, är ju folk oerhört rädda för. Jag träffar så mycket okunniga människor som är på diverse olika dieter. Men potatis då, blir alla nästan förvånade över när jag säger, ja men det kan du äta och du kan äta mycket potatis. Varför kan man göra det, Chris? Därför att potatis innehåller ju generellt sett mindre kolhydrater och kalorier än till exempel ris. Mm. Så du får äta mer mängd då. Mättnadskänslan är mer. Så det är därför lägger jag oftast upp det i mina program. Mm. För att man får äta mer mat. Mm. Och det vill oftast folk göra. Men varför är folk rädda för kolhydrater då? Ja, jag vet inte. Det gör väl mycket med dagens vi har ju LCHF och vi har många dieter där ute som man stryper kolhydraterna på. Så att, ja, det måste ju också bero på att många tidningar skriver så mycket om det här. Precis. Och okunskap rent och sagt. Men det kan ju inte vara bra det att bara ta bort kolhydraterna. Nej, det är absolut inte bra. Mina dieter så vill jag ändå att man ska försöka hålla det som vanlig husmanskost i princip. Mm. En balanserad kost. En balanserad kost, precis. Ja. Så att man ska kunna äta i princip det man brukar äta. Kanske för, man reglerar mängderna på det bara. Jag och Jakob gjorde en mellanvägning efter 5 veckor och jag tyckte att jag var i mitt livsform och började genast tänka, frågan om inte jag har uppnått mitt mål redan nu med 10%, det är nog inte omöjligt. Ja. Då hade jag gått upp 2 procentenheter för att jag onekligen hade fått för lite mat. Mm. Och jag ringde ju dig direkt och sa, det här är ju katastrof, hur kan det bli så fast jag tränade så jävla hårt? Ja, du tränade ju på ett sätt, så det var mycket förbränningsträning. Mm. Det jag hade lagt upp din kost till från början var ju mer styrketräning. Ja. Och inte den förbränningen du körde. Så att, det kan ju vara så att du har gått på svält där, den tiden. Så att du behövde höja kosten lite. Och det gjorde vi också. Så att, och då justerade vi förhoppningsvis till det. Nu väger vi ut, men det roliga är då när man ställer in kroppen på svält, då lagrar den alltså fett. Och då gick jag helt plötsligt upp fast jag kände mig... Ja, i mitt livsform. Ja, det såg ju bra ut sådär. Ja, det såg bra ut. Ja. Vad fan, det är väl det som är det viktiga. Precis. Ja, men ögat bestämmer. Det ja, men så. Precis. Och Jakob gick ju som tåget efter halva tiden. Rasade. Och nu på fredag ska det ju avgöras. Ja, det är så spännande. Ja, riktigt spännande. Ja. Vi ska också få lite huskurstips från Chris, hur ni där hemma då hittar formen inför sommaren 2012. Missa inte det.